båten på flygplanet. Nej. Hela nästan vägen i 8 timmar. Vart då? Till Dubai. Då har du vin här. Hela tiden? Ja. Och du satt och sov. Jo, jag hörde dig snarka. Jag ville ha fått en varsin toast var. Pappa? Nej. Nu ska vi ju på datorn. Nej, vad sa jag? Nu ska vi ju på terrassen. Vad ska du ta? Jag? Ja. Korv med mos. Nej. Nej, jag vet inte. Jag ville ska ha barnbox. Jag är inte säkert att Edla vill ha det. Vill du ha det? Jag vet inte. Gillar du chili cheese? Vad är det? Det är som är friterat och det är ost i. De är jättegod. Vill du ha mig om jag tar en? En liten är det 4 stycken, en stor är det 10, 8. Eller vill du ha mozzarella sticks? Vad är det då? Vill du ha mozzarella sticks? Vad är det då? Ja men alltså det är som friterat och så är det typ kryddor på och så är det ost i. Vill du ha det? Vad ska du ta? Mozzarella sticks. Så du har också det? Mm. Pappa, jag vill ha en barnbox med mozzarella sticks. Pappa. Vad är mozzarella riksdag? Nej.